Hej alla hundvänner! Vet ni, för ett tag sedan så hade jag en valpkurs och då var det en av deltagarna som kämpade tappert med sin hund. Den kunde inte sitta, inte ens i 2 sekunder. Och Matte suckade och stönade så här: men snälla vår vän, du kan ju sitta! Alltså man får ju skämmas, du kan sitta hemma i köket! Och det gjorde att jag kom på en ny bra konkret läxa till deltagarna på kursen. Och en bra fredagsfilm. Läxan och fredagsfilmen handlar om att träna sitt stanna kvar på 10 olika ställen. Och 5 av dessa ställen ska vara utomhus. Så börja inne i köket, i vardagsrummet, på toan, i källaren, ute på altanen, vid postlådan, borta vid kiosken, utanför affären. Ja, du fattar. Varför ska vi göra så här på massa olika ställen? Jo, för att då börjar hunden på ett djupare plan förstå innebörden av sitt. Den förstår att det är faktiskt inte bara i köket man kan sitta. Den generaliserar och får helt enkelt en bättre bild och en bättre kunskap om vad sitt är. Ni ska få hänga med och se när Julia och hennes rottweiler Achilles får göra den här läxan. Vi börjar inomhus på ett lugnt och tryggt ställe. Visserligen hör Achilles ett flygplan som går in för landning just då, men han klarar den störningen. Vi provar ett annat lugnt ställe, fortfarande inomhus. Dags för lite konstigare ställen, men fortfarande inomhus. Sen är det dags att gå ut. Då blir det snabbt lite svårare. Innan vi kom till macken hade vi gjort sitt stanna kvar på återvinningsstationen. Men den filmen har typ tekniken stulit av mig av någon anledning. Så ni får se hur fint det gick på macken istället. Utomhusställena blir svårare och svårare. Nu börjar vi vara riktigt i centrum. Notera också underlaget. Bra att träna på olika. Vi avslutar med skolgård. Barn som busar är en riktigt bra störning. Nu spelar de fredagsmusik dessutom. Men Achilles har nu flera lyckade sitt med sig i bagaget, så det går bara fint. När du har tränat sig några gånger så har din hund i alla fall en sportslig chans att klara av utmaningar av den här sorten senare. Då kan den sitt, men störningen från andra hundar kan ju bli för svår. Så då kan du behöva anpassa avståndet,